Så, tjena allihopa, Sniffer94 tillbaka och idag så vill jag bara liksom göra en facit-grej signus. Du vet, jag blev utmanad av Jyrgas, om man skulle säga, 7 fakta om sig själv och 2 lögner. Och jag kände bara för att, ja men shit, nu vill jag göra en facit för att jag vill säga att många gissade faktiskt rätt, väldigt många. Och jag var inte överraskad för att många av dem som svarade rätt var mina vänner och sen antagligen antog jag att många följde deras svar, eller så bara visste ni faktiskt, för att en del har ju faktiskt snackat med oss så. Men vi går rätt på facit då. Nu ska vi se här, just det här då är det. 1. Jag har över 400 spel, och ja, det har jag. Jag har över 400 spel på alla plattformar då, inräknat. Jag har 350 PC-spel ungefär, kanske lite under, jag glömt, men jag vet att det är någonting sånt där. Men sen har jag jävligt mycket PS2-spel och Xbox. Så du kan tänka att det är ganska svårt för mig att, att inte kunna göra något annat än COD ibland. Men ja, i alla fall. Och andra då, jag har haft en flickvän. Ja, det har jag. När jag var liten, jag var ungefär kanske 9-8 år ungefär. Och jag tycker det var legit faktiskt, för att vi var tillsammans i ungefär ett år. Och det är ganska mycket. Men hur vi så kallades, eller vad man säger, hur vi gjorde slut var att hon flyttade. Och vi tappade kontakten, för jag hade inte internet på den tiden. Inte direkt sådär. Så var det med det. Och 3, jag har lidit av kärleksdepression. Ja, det har jag. Jag har lidit under kärleksdepression under ett helt år. Men det har inte riktigt yttrat sig på kanske som andra depressioner. Kärleksdepression är lite speciellt. Så att, men det ska jag ta upp i någon annan video faktiskt. Så det kan du ju vänta med. Men så det ska jag berätta mest om det då. Berätta om min experience om det. Så. Men ja, jag har haft en kärleksdepression under en längre tid. Så det har jag. 4, jag älskar att resa. Den var falsk. Den var riktigt falsk. Jag hatar resa. Jag har dissat 2 stycken Italienresor för att spela och vara hemma. Därför att jag älskar att vara hemma. Jag är verkligen borta bra, men hemma bäst. Jag kan inte vara borta hem, eller vara borta från mitt hem i den 2 dagar jag måste hem då. Ja, det bara är så. Jag älskar mitt hem. Och jag är sjukt intresserad av rymden. Det är sant. Jag är älskar rymden. Ända sedan jag varit liten så har jag alltid fantiserat om rymden och tänkt hur det kan vara där uppe och såna här grejer. Jag har verkligen tänkt att jag skulle göra en video om det, men jag kommer också göra det, men det skulle bli mer en faktavideo och det vill jag inte göra, så jag ska försöka komma på någon bra idé för att berätta lite om det, just om det ämnet. Man kan skaffa jättebra topics på det sättet. Det gillar jag verkligen. Och 6 då, mjölken är godaste drycken jag vet, och att jag dricker det mycket till mat. Nej, jag hatar mjölk. När jag testade mjölk första gången, alltså då bortser vi från när jag var bebis då, så spydde jag. Så att mjölk är det jävligaste jag vet. Jag tycker att mjölk och Minecraft är det värsta som finns i mitt liv, eller hela livet. Någonstans, det finns ingenting som är värre. Jag ritar fan hellre än det. Och den sista då, jag har varit på 3 stycken Metallica-konserter, och ja, det har jag. Min familj är Metallica-fans, det har spridit sig till mig. Men nu har jag börjat experimentera, nu när jag gick i, ska vi se, det blev 8:an började jag revoltera, kan man säga. Och började lyssna på annan musik än vad mina föräldrar lyssnade på. Så då gick jag över till svensk rap, var det lite först där i 8:an, lyssnade väldigt mycket på det. Men så lyssnade jag också på death metal samtidigt, så det var liksom väldigt, väldigt annorlunda musiksmak, om man säger så. Men det sparar vi till en annan topic. Så ha det gött allihopa, like och kommentera om ni gillar videon. Hej!